Hösten har börjat komma till vänliga villan och förmodligen till många andra ställen runt omkring i Sverige. Och någonting jag älskar att göra så här på höstkanten är att se till att förse mig med nyttiga läkeväxter och örter så att de räcker hela vintern lång. Och en av mina absoluta favoriter är nässlan, brännässlan. Den finns i stort sett lite överallt. Och den här plockar du med fördel med ett par handskar om du inte vill ha stick i händerna. Så nu djupdyker vi ner i nässlan idag. Brännässla är en av våra äldsta läkeväxter. Det är en riktig nyttighetsbomb. Rik på mineraler och vitaminer, klorofyll, järn, fosfor, zink, serotonin, histamin, B, C, K-vitamin. Mängder av bra saker som stärker hår, hud och naglar. Verkar bakteriedödande, stärker hjärta och kärl och balanserar hormoner. Och kan ge stöd vid PMS och klimakteriebesvär. Den innehåller också pantotensyra som är bra vid hudproblematik. Och det bästa är att nässlan kommer tidigt på våren och du kan plocka den sent in på hösten. Det är underbart enkelt att ta hand om de här härliga nässlorna innan de försvinner för denna säsong. Och bland annat så kan du skjuta dem och då ser du till att du sköljer dem väl under rinnande vatten. Och stoppar dem i ett kastrull och skjuter i ungefär 2-3 minuter. Så det är bara vänta tills de har svalnat, paketera ner dem och tjoff in i frysen. Och sen har du härliga nässlor hela året om. Du kan göra te, infusion, genom att koka hett vatten och hälften nässla. Och så låter du detta stå i 30 minuter. Sila bort nässlorna och sen kan du dricka det. Den är också kanonbra att gödsla med eftersom den är så näringsrik. Och då pluppar du i en halv kopp nässelinfusion i 1,5 liter vatten och tar sedan en kopp per planta. De är jättegoda att ha i smoothies men även i soppor, på sallader och du kan verkligen mumsa nässlor i stort sett på var som helst. Jag har bakat både plättar och bröd med nässla. Testa det någon gång ska du få se. Sen tidigare i höstas här nu så plockade jag fröna, alltså nässelfröna, när jag såg att de kom. Och de är också jätteenkla att torka, precis som nässlor. Och när du torkar örter överlag så ska du se till att de förvaras mörkt under själva processen för torkningen. Då bibehålls alla de här viktiga mineralerna och vitaminerna kvar. Och när du har gjort det så kan du strö den här helga nässlan på precis allting. Sedan är det kanongott att göra egen nässelglass och du gör den i ett nafs. Mixa 2 bananer du fryst över natten. Ta 2 deciliter valfria frysta bär, här hade jag blåbär. Smaka av med någon god naturlig sötning. Och sen har du i 1,5 matsked utav det här nässelpulvret från nässlor som du torkat. Eller som jag gjorde här, torkat de här otroligt nyttiga nässelfröna och sen bara strödde över min glass. Och det var allt ifrån vänliga villan den här gången. Och du bara prenumerera så får du klippen direkt. Kommentera här under, tryck på like-knappen så syns vi snart igen. Hej då!